Är vi klara, gubbar? Rille, är du redo? Det är tummen upp. Ludde? Du har fortfarande tröjan på dig, jag är så besviken på dig. Han har Sveriges snyggaste överkropp och så vägrar han att visa upp den. Jag fattar ingenting. Men okej, det får gå för den här gången. Men efter 10:30, då har han lovat att klä av sig. Ja, nu ska jag stå, nu ska det bli fotografering. Då ställer jag mig här bland grabbarna. Ja, då står vi här. Och så, ni kan börja lira. Jag kan stå här. Ja, varsågoda. Nu kör vi. Ja, känner jag mig som rockstjärna. Det är fantastiskt bra. De är så himla duktiga. Det är helt otroligt faktiskt. Och de står på en helt vanlig gata i en helt vanlig storstad i det vanliga världsdelen Europa. Ja. De är alltså i Sverige, i Stockholm. Vi är otroligt stolta över att ha de här musikkollektivet. Och sen är det en dam som öppnar fönstret, sätter sig i fönsterkarmen och tittar ut. Och jag tänker, aj, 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 hon vaknar av det här vrålet. Ja. Så baller hon och säger, vad härligt det var att vakna till det här. Så det var fantastiskt. Det är plusbetyg. Ja, så hon ska bara snygga till sig. Fixa tvätten höll hon på med också. Sen kommer hon ner. Spela bongotrumma? Hon kan lira lite bongotrumma. Kan hon se, hon såg ut att vara en talang faktiskt. Ja, men det här är ju underbart. Det är synd att en sån här dag får ta slut. Solen skiner, blå himmel, det är glass.
Det är kaffe. Underbar glass. Och sen så är det musikkollektivet. Ja, men det kommer ju fler dagar. Det här måste vi göra om. Ja, alltså... För det här är ju... Det är ju inte 90 minuter längre. Det här är ju bra. Ja, det... Ja, så kan man också säga. Så kan man väl konstatera på något sätt. Ja.